Då ska vi gå in och titta på konsumentköpslagens bestämmelser om fel på vara. Eh, vi kommer lite kort vid ett senare tillfälle prata om fel på eh, digitalt innehåll och digitala tjänster som inte är kopplade till en vara. Det vi pratar om nu det är alltså fel på vara med eller utan digitala delar. Det här är lite rörigt att hänga med men jag tror att ni börjar komma in i det nu. Eh, en vara som alltså är en lös sak, typiskt sett en pryl eh, som då kan, kan innehålla, men inte måste innehålla såklart, någon form av digital tjänst eller digitalt innehåll som vi har definierat tidigare. Så ni kan backa bandet och kolla på begreppsdefinitioner om ni vill. Eh, men typiska prylar är det vi pratar om här. Eh, och vi tittar i denna delen på begreppet fel. Vad vad är ett fel? Vad kan vara ett fel, rättare sagt? Och sen ska vi titta vidare på ansvaret för felet, reklamation och slutligen påföljder. Exempel på fel, det här är då inte en uttömmande lista utan det finns mer bestämmelser i konsumentköplagen om vad som kan vara fel. Men några exempel kommer här. Vi befinner oss i fjärde kapitlet och här tittar vi på första paragrafens första stycke. Där räknas en hel del upp som kan vara fel. Det kan vara så att varan motsvarar inte vad som har avtalats. Och då tänker vi inte bara såklart ett skriftligt avtal utan det som man har kommit överens om är ju det som är avtalet. Om det är fel på arten, vad betyder det då? Jo men om jag, om jag har köpt en, en, en iPhone men får en Android-telefon då är det ju fel på liksom arten, det är inte samma, samma sak som jag har avtalat om att jag ska få som jag sen fick. Och då är det ganska logiskt att tänka sig att, att det här är fel. Har jag köpt en, en skåda och får en Volvo så eh, ja, någon kanske hade blivit glad men, men det är ju i alla fall inte samma sak och alltså skulle det kunna vara fel på, på produkten, på varan då. Den tror jag inte är så konstig att förstå. Eh, mängden är nog inte heller så konstigt att förstå. Har jag köpt eh, eh, 12 ägg men får bara 10. Då är det fel på varan för att jag har ju uttryckligen avtalat. Även om det inte var liksom så att jag och Willis skrev under något kontrakt eller ens faktiskt muntligt avtalade något så står det liksom 12 ägg på paketen och så kommer jag hem och säger det bara 10. Då är det ju fel på den i enlighet med vad som har avtalats. Jag Har betalt för 12 ägg då ska jag få 12 ägg. Ehm. Ja, mängd, man skulle kunna tänka sig i vikt här, vissa saker säljs i vikt, skulle också kunna kanske falla in i det här då såklart. Har jag köpt tre av något och får två, då är det fel helt enkelt. Kvalitet, ja då börjar vi kanske komma in på lite mer bedömningssport här. Men har jag avtalat om en viss kvalitet och det visar sig att varan jag har köpt inte har den kvaliteten, ja då är det fel på den. Har jag något bra exempel på det? Eh, eh, inte jättebra, men, men eh, jag har, har bestämt liksom och, och vi har avtalat om att kvaliteten på den här produkten är så bra så att den, den, den ska hålla i, i, i hundra tvättar, säger vi, tröjan har vi avtalat att den ska hålla i 100 tvättar. Och sen så efter 50 tvättar så är den helt slut, min tröja. Och jag har följt alla tvättangivelser som finns och så vidare. Det skulle väl kanske kunna vara ett exempel på att kvaliteten inte har hållit vad som har avtalats, vad som har utlovats. Kanske mindre ofta att vi faktiskt avtalar om kvalitet. mer vanligt att vi avtalar om mängd och art såklart. Funktionalitet, det skulle jag absolut kunna tänkas att man har avtalat om det. En, en, en vara ska ha en viss funktion och så saknas den funktionen. Det här har jag själv varit med om. Jag köpte en högtalare som skulle ha en viss trådlös anslutningsmöjlighet. Och det hade jag och säljaren kommit överens om att så skulle vara fallet. Och sen när jag kom hem och kopplade i det så visade det sig att den har inte alls den trådlösa anslutningsmöjligheten. Och då var det ju en funktionalitets, ett fel på grund av funktionalitet. På grund av att vi hade avtalat något annat då. Så i fjärde kapitlets första paragraf, första stycke konsumentköplag så räknas det upp ett antal saker som kan vara fel i relation till vad man har avtalat och då är det ju ofta ganska enkelt att också styrka det här och bevisa att det här är fel på grund av vi har ju faktiskt avtalat någonting. Självklart om, om avtalet inte är skriftligt så är det eh, svårare att styrka det på något sätt, men likt eh, förbaskat höll jag på att säga, men, men det är ändå fel såklart i, i, i i alla fall i teknisk mening på, på varan då. Vi ska komma in på det sen vem det är som ska bevisa vad faktiskt. Men, ja. Så här är det i relation till vad som har avtalats. Eh, det kan också vara så att man inte kanske har avtalat om att det ska finnas till exempel instruktioner. Men lagen kräver att om instruktioner behövs för att förstå en vara dess funktionalitet, hur den ska skötas och så, då ska det alltid finnas med instruktioner. Och saknas det instruktioner då är det fel på den enligt fjärde kapitlets första paragraf, också första stycke. Står det, eller har vi avtalat att det ska ingå hörlurar till min telefon som jag köper och så finns inte de med, då är det fel på, på varan på grund av att ett tillbehör saknas. Saknas laddaren men den skulle finnas med så då är det också fel på den. Också. Än så länge ganska, tror jag, begripligt vad de här sakerna innebär. Eh, här, och vi kommer komma in lite grann på den igen sen och jag ja, kanske inte är hundra procent säker vad som skillnaden är på, på olika saker här, men om det är så att varan du har köpt kräver uppdateringar för att fortsätta fungera och, och ni har avtalat om att eh, en viss period så ska du få de här uppdateringarna. Vad kan det vara? Det kan vara en bil till exempel som innehåller dat datorsystem som, som behöver uppdateras och så har ni avtalat om att det ingår uppdateringar i fem år. Eh, om, om de här avtalade uppdateringarna uteblir, ja då är det fel på varan, då är det fel på bilen. Här framgår första kapitlet, fjärde kapitlets första paragraf, första stycke. Jag funderar på om vi ska bryta in och titta lite på den, det är väldigt mycket snack om det här fjärde kapitlets första paragraf här. Var eh, Varan ska i fråga om art, beskrivning, mängd, kvalitet, funktionalitet, kompo, kompatibilitet. Åh, oh, eh, jag säger inte det igen, ni, ni kan läsa själva. Driftskompatibilitet. Jäklar vilka svåra ord. Och i övrigt eh, stämma överens med vad som följer av avtalet. Ja, ah, vi, vi säger så här. Avtalet ska hållas helt enkelt. Varan ska åtföljas av de tillbehör, de anvisningar och uppdateringar som följer av avtalet. Väldigt mycket i det här första stycket i första paragrafen. Eh, och det är dumt att jag gav mig på att läsa det här så ni såg att jag är helt eh, inkapabel till det. Så blir det ibland. Eh, spelar ingen roll, ni förstår nog vad jag menar då. Nu kommer vi in på lite saker som är kanske lite mer eh, flummiga, lite mer komplexa. Men jag tror ändå att vi ska bringa någon klarhet i det här. Om det är så att vi inte har, har avtalat om något särskilt eh, så är det så att det kan ändå vara fel på varan. Om den inte motsvarar vad jag som köpare har kunnat förvänta mig i jämförelse med andra liknande varor. Det här framgår av fjärde kapitlets andra paragraf, första stycke, första punkt. Titta på den snart också. Eh, här blir det ju då så här att jag och säljaren har inte bestämt en viss eh, funktionalitet till exempel, men det är liksom så allmänt vedertaget att den här typen av produkt har den här funktionaliteten. Den ska liksom användas till det och normalt sett så används den här typen av. Vi tar en mobiltelefon igen. Eh, ja, man kan ju tycka att det är självklart att man ska kunna ringa på en mobiltelefon och det är ju självklart. Och det är ju nog ingenting som du avtalar särskilt om att man ska kunna göra. Men det är ju såklart fel på varan om du inte kan ringa med den för att du har ju haft förväntningar på den här varan som inte har uppfyllts i jämförelse med andra liknande varor. Alltså andra telefoner går att ringa på, då ska det gå att ringa på den här telefonen också. Fjärde kapitlets andra paragraf, första stycke, första punkt. Titta lite grann på den. Framförallt för att det blev en väldigt ingående lagrumshänvisning här. Här har vi första stycket, börjar ju här och som ni ser så avslutas inte första stycket utan det följs av en komma, ett kommatecken här och följer sen in i de här olika punkterna. Egentligen ser jag faktiskt här nu att, att andra paragrafen bara har ett stycke faktiskt. Ni ser det kommer, jag ska hitta, här har vi en, en ett lagrum som har en styckeindelning. Här har vi fjärde, alltså fjärde kapitlet, va? Är vi, ja, precis. Fjärde kapitlet, kapitlets fjärde paragraf, första stycke. Och sen har vi andra stycket börjar här. Ser på, på nu är jag inne på Svensk författningssamling på riksdag.se och där gör man den här indelningen med ett litet, ett litet blankrad här emellan. Man kan göra styckindelen på olika sätt. Man skulle ju kunna tänka sig att man inte har blankrador och så har man ett indrag istället. På lagen.nu tror jag man har både blankrader och sen så tror jag det står också första stycket, andra stycket och så vidare. Men i alla fall, jag såg här nu att fjärde kapitlets andra paragraf har faktiskt bara ett stycke. Det är ju samma, samma mening här som fortsätter in i alla de här punkterna. Och då hade jag faktiskt inte behövt skriva stycke. Det är inte fel att göra det, men det hade inte behövts för det finns bara ett stycke. Däremot så behövde jag skriva punkten. Och ni ser här så står det ju då första punkten, andra punkten, tredje punkten, fjärde punkten och femte punkten. Och det brukar man då förkorta så eh, ett P till exempel. Så här fanns faktiskt en möjlighet för mig att slippa det här med första stycket eftersom det bara fanns ett stycke. Då skulle jag kunna skriva fjärde kapitlets andra paragraf, första punkt. Men nu blev det ett stycke. Det kanske inte är hela världen. Eh, ja, bra. Eh, vi går vidare. Eh, det är också fel på den varan då enligt andra punkten. Samma lagrum här, fjärde kapitlets andra paragraf, men nu andra punkt. Här kan man säga att jag har förkortat väldigt mycket och det kan jag göra för det har inte kommit in något annat lagrum emellan. Säg att vi hade emellan de här två hänvisat till fjärde kapitlets tredje paragraf. Då skulle jag inte kunna bara skriva andra punkten sen, för då hade man ju trott att jag var kvar i fjärde kapitlets tredje paragraf. Men nu är det här liksom en följd av den föregående hänvisningen och då kan jag rationalisera bort hela den här första delen och bara skriva punkten. Fram tills jag bryter in med något annat lagrum. Eh, varan ska motsvara det som har utlovats av näringsidkaren före köpet. Ja, här kan man ju säga att det låter lite grann som det här med avtalet och jag, jag vet inte exakt hur man drar gränsen faktiskt. Men är det så att näringsidkaren, säljaren, har, har lovat dig någonting eh, då, då ska det bli så. Och jag tycker inte att det är så konstigt att tänka sig kanske, utan det är ganska logiskt. Och då tänker ni så här nu, hur ska, jag, hur ska ni veta om, om det är det här ni ska hänvisa till eller det här? Jag tänker att det inte spelar så jättestor roll faktiskt för mig. Nu är jag kanske inte lärare till alla er, men, men jag tänker att om du motiverar med, liksom, om du får ett case och sen så, eh, och sen så, eh, säljare och köpare har liksom diskuterat att den här, den här varan ska ha en viss funktionalitet, en viss eh, funktion som, ska, som ska, den här varan ska kunna användas till. Då kan man ju tolka det som att det har avtalats. Men man skulle också kunna tänka sig att, att det kanske inte, kanske inte är ett avtal, men det är någonting som man har diskuterat på så sätt så att köparen i alla fall har fått uppfattningen att det här har utlovats av säljaren. Och då kan man ju, tänker jag, då välja antingen detta lagrummet, fjärde kapitlets andra paragraf, andra punkt, eller fjärde kapitlets första paragraf, första stycke, beroende på hur man väljer att argumentera för det såklart. Så att jag är inte så petnoga här, utan eh, det tänker jag väl att de flesta är ganska. Sen kanske det finns någon som vet exakt vad skillnaden är mellan de här två. Får man jättegärna lära mig det för jag vet inte. Det kan också vara så att varan avviker i övrigt. Och det här är en liten sån här slasktratt. Alltså först räknas det upp en massa mer konkreta situationer när det kan vara fel. Och sen så avslutar man med att säga att om det inte är något av det här andra så kan det ändå vara fel. Om det är så att den avviker i övrigt då från vad köparen har kunnat förvänta sig. Vad har jag haft för fog att förvänta mig att den här varan ska vara, hur den ska vara, hur varan den ska fungera till, vilken kvalitet den ska vara och ha och så vidare. Om det liksom inte är så att vi har avtalat något, vi har inte diskuterat någonting, men, men det är ändå så att rent objektivt sett så borde den här varan fungera på det här sättet. Då kan det vara fel på den utifrån då den här fjärde punkten. Även här kan man ju absolut säga att det är lite svårt att dra exakta gränsdragningar mellan de här punkterna. I alla fall med den kunskap som du och jag har. Eller kanske inte du, men i så fall får du lära mig. Så att även här skulle man kunna tänka sig att man, man kan använda det här lagrummet för att argumentera för någonting som, som kanske skulle kunna vara det här. Läs casen noga om ni får case av mig i alla fall och leta efter saker som kan vara betydelsefulla här. Står det att köpare och säljare uttryckligen har diskuterat en viss funktion till exempel, då kanske det är bäst att sikta in sig på antingen det här eller det här. Står det ingenting om vad som har diskuterats, vad som har avtalats, kanske den här kan, kan fungera lite bättre. Den ska vara förpackad på ett korrekt sätt. Du ska inte köpa en mobiltelefon och få den i en i en plastpåse bara, utan den ska vara i sin originalkartong om inget annat har avtalats. Det kan också vara så att eh, säljaren vet om någonting eh, men berättar inte det. och Det förstår säljaren har betydelse för din vilja att köpa den här varan. Säljaren vet att du ska eh, använda den här, eh, ska bara se så den inte kommer sen, nej, precis. Säljaren vet att du ska använda den här produkten till eh, ett par skor som du ska använda för att gå i fjällen med, fjällvandra. Eh, då behöver man ordentliga, bra skor liksom sådär. Mm. Eh, och du, du diskuterar detta med säljaren, ja jag ska ju upp och fjällvandra så jag behöver ett par riktiga bra kängor liksom så här. Säljaren ser att du tittar på ett par skor som är värdelösa att vandra i av någon anledning som säljaren vet om. Då behöver säljaren säga det till dig. Att nu, nu förstår jag att du, vad du ska använda det här till och det är ingen bra idé. Eh, ska du ha vattentäta skor? Jag måste ha skor som tål vatten. Liksom, och säljaren ser att de du håller på att köpa här nu, det är inte alls skor som tål vatten. Då ska säljaren säga det. Annars så är det fel på varan. <hör> och det här framgår av fjärde kapitlets tredje paragraf i konsumentköplag. Eh, sen hade vi återigen någon form av sån här eh, uppdateringsparagraf eh, eh, här. Eh, hade jag ingen, hade jag inget på den? Jag får, jag får kolla det snart. Eh, om det är en vara med digitala delar och så kanske vi inte avslut, eh, avtalat om hur, hur länge uppdateringarna ska erbjudas till den här. Då ska jag ändå få sådana uppdateringar som är nödvändiga. Eh, Sen finns det tidsgränser för det här. Jag tänker inte att vi ska fördjupa oss i det, utan ni kan läsa er till det i, i lagen. Alltså att man kan inte förvänta sig att mobiltelefonen ska uppdateras hundra år framöver. Det finns en, en rimlighet i hur länge den här ska uppdateras liksom. Men det kan inte heller vara första veckan, utan det finns en, ja, som sagt, en rimlig tidsgräns någonstans definierad här, som vi kan läsa oss till i lagen. Eh, jag kanske ska kolla vad det lagrummet är, jag pausar lite bara. Jo då hade vi det i 4.4 här, för en vara med digitala delar ska näringsidkaren se till att konsumenten informeras om och tillhandahåll säkerhetsdateringar och andra nödvändiga uppdateringar. Eh, ja. Sen är det så här att de här reglerna kring hur länge eh, förstår jag inte riktigt. Jag har Eh, försökt att läsa mig till i, i lagens förarbete. Det här är en helt ny lag nu när jag spelar in det här 2022. så att Än så länge så finns det inte så mycket tolkningshjälp. Jag försöker läsa mig till i lagens förarbete, men det blir inte riktigt klok. Så att fäst inte för stor vikt vid det. Tänk än så länge att det ska vara rimlig tid som man ska erbjudas uppdateringar. Eh, inte all och inte allt för kort tid. Och sen så får jag kanske återkomma när det finns mer tolkningshjälp kring hur lagen ska tillämpas här. Det tyckte i alla fall jag var lite krångligt när jag tittade på det. Men 4.4 ska det stå här då. Och sen så den sista punkten jag tänkte ta upp här är 4.10, alltså fjärde kapitlets tionde paragraf. Och det är om varan, visserligen inte, liksom, det är inget fel på art, mängd, kvalitet, det är, det är inte något annat här som jag kan, liksom kunna förvänta mig något annat, men varan får inte säljas för att den är farlig. Och det finns en annan lag som säger då att den här, produk produktsäkerhetslag till exempel, det finns en lag som heter som säger att varor som är farliga får inte säljas. Och den säljs ändå. Då är det fel på varan trots att det faktiskt inte är något, något fel på någonting av det vi har tittat på här. Här kan man då fundera på vadå, en kniv till exempel, det är ju en farlig vara, en pistol, men det får ju ändå säljas. Ja under vissa förutsättningar och så, så är det klart att man får sälja farliga varor. Men du, om varan har bedömts farlig och förbjudits att sälja eh, med hänvisning till annan lag, produktsäkerhetslag till exempel, ja, då får den inte säljas. Eh, alla farliga varor är inte förbjudna att säljas, men om de är förbjudna att säljas, då får de inte säljas och gör de det ändå, då är det fel på varan. Här var en del exempel på vad som kan vara fel på en vara. Jättemycket text, 20 minuters prata ganska mycket helt enkelt. Fastna inte i för mycket detaljer, försök tänka att det ska vara lite logiskt. Det finns vissa som, som är tveksamma vad gränserna går mellan dem och då är det så och då tänker jag att motivera hur du tänker så blir det säkert jättebra. Gött.